Så, när vi senast spelade Polis 2 så hade vi hittat vad vi antar är brottsplatsen, nämligen inne på offrets arbetsplats, Rudholmsskolan. Och vi har hittat spår av blod i köket. Och nej, vi ska inte uppdatera nu, tack så mycket. Så vi ska se helt enkelt vad som pågår på den punkten. Vi har två tekniker nu. Vi har undersökning i Rudholmsskolan. Luminoltest indikerade en stor mängd blod på golvet, vänster vägg samt vattenslang och disko. Även golvbrunnens vattenlås påträffade spår. Blodprov skickades genast på analys och visade sig tillhöra offret. Utifrån detta resultat i kombination med de uppgifter som framkom med obduktion av offret kan här framställas att Rudholmsskolans kök i den platsen Eva Larsson bragt som livet. På platsen hittades en rulle med gröna sopsäckar. Kroppen beslagtogs tillsammans med en köksdisk för en vidare undersökning. Vi ser till att sätta teknisk undersökning på... typiskt, jag hade bara en tekniker. Nåväl, Anna-Maria Engblom väntar i förhörsrummet. Berätta om dig själv. Jag är dotter till Ivar Karlander och jag arbetar deltid i receptionen i Karlander Fastigheter AB. Göran och jag har varit gifta i 27 år. Och vi har under alla de här åren bott i mina föräldrars gamla hus i Tullinge Villastad. Vi kan fråga om hon kände Eva Larsson. Ja, det gjorde jag. Göran talade ju alltid väldigt mycket om sin personal på skolan. Lite väl mycket kanske. Och jag har ju knappt träffat någon av dem, men ändå så tog han alltid för givet att jag skulle visa mig intresserad. Jag tror kollar om det är sant att Göran har berättat för Anna-Maria om videobandet och utpressningen. Ja. Det kom fram när den här Nina ringde och begärde 25 000 kronor. Maken till fräckhet får man leta efter. Det var då som Göran berättade allting för mig. Och jag fick själv tala om för den här Nina att jag visste vad som fanns på bandet. Yes, vi kan väl fråga om det fanns några andra konflikter på skolan där Eva var inblandad. Alltså, hela den här historien med Evas projekt för flyktingbarnen. Göran ville ju egentligen genomföra ett annat projekt som Katinka, det är en annan lärare på skolan, hade föreslagit. Vi kan väl fråga hur Katinka hade reagerat? Ja, jag förstod ju att hon var ju inte glad precis när Göran helt plötsligt vände till förmån för Evas projekt. Jag var själv väldigt förvånad. Nu vet jag ju vad det handlade om, men då undrade jag. Och Göran hade ju talat väldigt mycket om Katinkas projekt och jag vet att han var väldigt intresserad av hennes idéer. Okej, förhöret är då klart. Relationskarta. Då ska vi sätta en slagning på Katinka och sen så ska vi väl kalla Katinka till förhör. Men vi kan också snacka med Göran lite om den här konflikten med Katinka så länge. Polischefen söker mig. Polisen i Helsingborg har gripit Dragan Petrovic. De är på väg till Stockholm. Gör dig beredd för ett förhör. Okej,
Okej, vi låter det här bli klart och sen så går vi in på Dragan. Då avslutar jag här. Den tekniska undersökningen av... dagen är långt ifrån slutet nu, så då sätter vi teknisk undersökning på kökskniven. Vi kommer behöva göra en slagning på sopsäcksrullen sen också. Vid jämförandet av den sopsäck som kroppen låg i framkom att kanterna matchar varandra. Dessutom har en plastfiberanalys visat att materialet framställs vid samma tillfälle. De har därför suttit ihop och är från samma rulle. Detsamma gäller från den säck som kroppen låg i när den hittades vid Mälarhöjdsbadet. Vi har en mordplats. Så vi kan väl ta en titt på mordpusslet här. Vi har bevisat att brottet bevisligen ägde rum i Rudholmsskolan. Fyndet är bevisligen. Döden är bevisligen. Det enda vi nu behöver bevisa, det är gärningsman. Och där fortsätter vår huvudmisstänkt att vara Lars Olsson. Det är någonting väldigt fel med hans återfall där. Så slagningen på Katinka är klar. Då ska vi kalla Katinka till förhör. Jag sticker med en gång. Och så fort Göran är klar så kallar vi Dragan på förhör. Då försöker vi få så mycket gjort idag som möjligt. Bra idé. Vi kan fråga hur han reagerade, hur Katinka reagerade när Evas projekt genomfördes istället för hennes. Förvånad och besviken skulle jag tro. Mest på mig. Jag hade ju uppmuntrat hennes idé. Men så svängde jag plötsligt och stöttade Evas projekt, som ju var något helt annat än Katinkas. Visade Katinka att hon var svartsjuk på Eva? Katinka är en kontrollerad och stolt människa. Och det skulle nog krävas bra mycket mer än så för att hon skulle visa någon svartsjuka inför andra människor. Okej, då har vi fått de informationerna vi behövde av Göran E. Då ska vi... Då är jag ledig. Teknisk undersökning på kökskniv är klar. Kniven är repig längs med äggen, i övrigt inga skador, inga svåra blod eller utringning figurerade. Kniven har endast brukats för köksändamål och har ingen synbar koppling till utredningen. Vi får se vilken av förhören som blir klara först, men antagligen Katinka skulle jag väl gissa. Problemet här nu är att de kommer att kallas samma gång. Vi får hoppas att den andra personen inte går hem. Vad finns jag tillgänglig? Man ska helst inte kalla. Jag är 30 år och frånskild. Min familj härstammar från Ungern, men själv är jag född och uppvuxen här i Sverige, i Ångermanland. Jag är lärare. Vi kan fråga när hon såg Eva sista gången i livet. Det måste ha varit på avslutningen den 10:e. För då var vi ute på skolgården med alla barnen. Berätta om din relation till Eva. Vi var kollegor och träffades i lärarrummet och på möten, men vi umgicks aldrig utanför skolan. Ja, jag vill inte sticka under stol med att jag och Eva hade konkurrerat om vilket projekt som skulle genomföras på skolan. Jag hade mina idéer och hon hade sina. Vi kan väl fråga vad hennes projekt handlade om? Det handlade om att ta tillvara på skolans begåvningar och ge dem specialanpassad undervisning utifrån deras individuella behov. Jag ville skapa en enhet på skolan där dessa elever skulle ingå. För som det är idag så får faktiskt inte de här begåvade eleverna den stimulans de behöver. Det finns varken tid eller resurser. Vi kan fråga på att hur reagerade på att Evas projekt och inte hennes genomfördes? Ja, jag tyckte det var tråkigt, men Göran tog det beslutet och jag fann mig i det. Ja, jag vill verkligen säga att jag respekterade Eva för hennes starka vilja. Okej, då Dragan Petrovic har gått hem, ny dag. Då får vi väl kalla Bea. Eller nej, jag försöker göra så att jag inte favoriserar folk igen. Men vi kommer fortfarande behöva, vi kör väl Peter då och så kör vi Mark. Så att vi inte favoriserar, herregud vilka gnälliga poliser. Så vi kallar Dragan Petrovic till förhör, det första som händer. Och vi ger ytterst span någonting att göra. Vi tar en titt på Lars. Kolla vad han har för sig. Vi
kan behöva pressa honom lite. Så vi sätter inre spaning på att spåra subsexrullen där. Dragan Petrovic väntar i förhörsrummet och nu frågar vi om han visste att Eva var död, mördad. Vad är det ni säger? Vad är det som har hänt? Ja, vi kanske borde ha berättat det. På ett annat sätt. Jag har inte pratat med någon än. Jag visste ingenting. Vi kan väl fråga om hans relation till Eva. Ja, jag var kär i henne och hon var kär i mig. Men det hela var lite problematiskt. Hennes väninna, Nina, fanns med också i bilden. Vi kan väl fråga om halsbandet. Eller nej, vi frågar någonting om Nina med i bilden. Ja, de hade någon sjuk överenskommelse. De var båda förtjusta i mig och hade bestämt att båda skulle få träffa mig. Och sen skulle jag besluta ligga över på mig om vem jag liksom valde. Vi ska inte fråga om de hade en trekant. Vi kan väl fråga om hon visste någonting om halsbandet. Nej, jag vet inget särskilt om det. Men jag vet att hon hade den på sig ofta. Jag tror det var för att hon var kanske skorpion. Då kan vi fråga varför han hållit sig undan så här länge. Jag har inte hållit mig undan. Det var bara så skönt att vara iväg så jag stannade längre än vad jag hade tänkt mig. Yes, vi kommer antagligen behöva ställa fler frågor på den punkten. Pia Lindgren och Lars Olsson besökte dig idag i kennel och tittade på valpar. Slagning på rullen är klar. Och då ska vi göra spåra kökskniven. Även om kökskniven inte verkar ha något större värde. Så jag undrar om han helt enkelt bara copy-pastade rapporten som kom ifrån de andra rullarna. Jag menar, det är bevisligen samma rulle som... Vi skyndar på lite här. Och vi sätter mer spaning på Lars. Mest för att de ska ha någonting att göra. Vi kan väl fråga när de sista gången var i kontakt med Eva. Pratade med henne telefon 2 dagar tror jag innan jag åkte iväg. Och ett par dagar innan var jag hemma hos henne. Vi kan väl låta honom berätta lite om sig själv. Jag har bott norr om stan tidigare. Och så har jag suttit inne för dråp i 4 år. Men det vet ni väl redan. Att jag handlade i självförsvar och dömdes mot mitt nekande kanske ni inte visste. Men det kanske inte intresserar er heller. Inte relevant i det här fallet. Vi kan väl fråga om han vet att det kastas in en tårgaspatron i hans lägenhet. Ta och ge er nu, okej? Vad är det här? Jag har i alla fall ingen aning varför någon som skulle vilja göra det. Vi kan väl fråga varför vi har hittat en pistol i hans lägenhet, vilket låter som vapenbrott. Okej, jag känner att det fanns en pistol i min lägenhet. Men jag tänker inte svara på några frågor om den. Var jag får tag på den eller så? Så länge du inte förväntar dig åtalsunderlåtelse så är vi nöjd. Vi kan väl be honom berätta om sitt sista möte med Eva. Det hände något den kvällen. Vi kom varandra väldigt nära. Och vi öppnade oss för varandra. Då frågade jag henne om hon ville följa med på resan. Hon skulle tänka så. Men ändå i telefonen hade hon bestämt sig ändå för att inte åka. Men hon ville träffas när jag kom hem.
Det var den 12:e på lördagen där, tror jag. Okej, okay, så den 12:e på lördagen. Det är väldigt intressant. För då har vi... Vi kan väl kolla här. Offret har bragts med liv någon förmiddag den 11 juni. Det verkar inte riktigt stämma i sådana fall. Om de pratade den 12:e, men det kan ha varit tidigare. Vi får se. Jag undrar om vi precis fångade honom och ljuga där, eller om han helt enkelt bara tog fel på datum. Jag tror att vi behöver prata med... Vi pratar med Dragan en gång till idag. Färdig. Ja, typiskt. Spaningsuppdrag gällande Lars Olsson. Lars Olsson var ute med en båt tillsammans med sambo Pia Lindgren. Dragan Petrovic väntar. Så vi kan väl fråga om hur de kom i kontakt med Eva första gången. Jag hade känt henne i några månader. Det var Jörgen Svedberg som presenterade mig för henne. Jag jobbade lite extra i hans verkstad ibland. Och han drog in mig i sitt umgänge. Jag kände nästan ingen hand när jag flyttade hit. Vi kan väl fråga vad han gjorde på sin resa. Jag hamnade i norra Portugal, i en liten by. Och jag försökte ringa Eva ett par gånger, men det var ju ingen som svarade. Och jag ville inte prata inåt på telefonsvarare. Sen åkte jag till ett annat ställe där det inte ens fanns någon telefon. Vi kan fråga om Dragan har berättat någonting om sin före detta man. Jag vet att hon skyller sig för att han slagit henne. Men sen, inte så långt innan kvällen jag åkte iväg, så berättade hon att han sökte upp henne ganska nyligen och mer eller mindre trängt sig in i hennes lägenhet och krävt att få prata med henne. Det var ju intressant. Vi kan väl fråga mer om den saken. Hon berättade att hon hade blivit väldigt skraj. Han var tydligen inte aggressiv eller så, men hon hade uppfattat hela situationen på ett hotfullt sätt. Sen hade hon fått honom att gå, så det hände aldrig något. Men hon var skärad av det där och det märkte jag på henne också när hon berättade det. Vi behöver nog inte fråga så mycket mer än så. Ny dag. Inre span, Bea och Mark. Så där. Vi ska nog fråga Lars om det där. För jag tror att det kan vara en vettigt och så ser vi till att spara också. Jag måste faktiskt erkänna att jag är inte övertygad om att Dragan har någonting med det här att göra. Om han var borta så känns det som att det skulle vara relativt lätt att bevisa bara. Vi kan väl sätta spaning på deras bostad så länge. Se om någonting händer på den punkten. Polischefen söker mig. Jag trodde vi hade talat om det här med gruppens betydelse. Men nu har jag förstått att det finns friktioner mellan polisen och det är inte bra. Du får inte glömma att du är ansvarig för utredningen. Och om dina poliser inte fungerar så kommer det gå åt helvete med det här fallet. Men jag försöker ju variera poliserna så mycket som möjligt. Jag vet inte vad det är jag gör fel. Därför att det här är intressant. Jag väljer alltid samma poliser. Jag har spelat alltid polis 2 på samma sätt med att alltid välja samma poliser. Jag har aldrig fått det här eventerna någonsin i mina genomspelningar. Det är fascinerande faktiskt. Så, vi kan fråga honom om det. Visst blev Eva överraskad, men rädd vet jag inte. Visst röt jag till en gång, men det var ju för att hon inte ville lyssna alls. Och jag var väl lite spänd själv också att möta henne. Men ja, vi pratade i lugn och ro. Och sen gick jag därifrån. Vi kan väl fortsätta på det spåret? Nej,
Det var sista gången jag såg henne i livet. Vi kan fråga om halsbandet. Ja, hon hade fått av sin pappa. Och det hade hon på sig jämt. Även när hon sov. Utskriften är klar, bevakningen är klar. Väldigt mycket båtliv där tydligen. Jag tror att vi vill prata lite med Carolina där igen. Och sen så lite senare så att vi kallar dem på olika tider. Så pratar vi med Pia igen för att se vad Pia vet om det här. Så ska vi också sätta en separat sparfil. Men jag vill inte uppdatera. Lägg av med det där. Förhörd med Susanna Kindstrand hade inte gett någonting mer. Typiskt. Vi har troligen skäl för Lars Olsson i alla fall. Vi kan fråga om visste om att Lars träffade Eva i slutet av maj. Jo då, det visste jag. Ja, hela den där historien med att han slog henne har ju tyngt honom. Alltså jag har ju tyckt att han borde söka upp henne och, för att få förlåtelse helt enkelt. Vi kan väl fråga om det var viktigt om Lars fick förlåtelse. Och hon var tydligen glad över att det gått bra för honom. Men om förlåtelse vill hon inte ge honom. Ja, det satt väl kanske djupt det där. En annan kan ju tycka att det var lite snålt av henne. Vi kan fråga om det var viktigt att Lars träffade Eva igen. Nu när det hade gått en så lång tid så tänkte man ju att hon kanske skulle förlåta honom. Och jag tror att det hade varit till stor hjälp för både Lasse och mig. Så att vi skulle kunna fortsätta med vårt förhållande och lämna den där misshandeln bakom oss en gång för alla. Vi kan fråga om Lars har tillgång till Pias båt. Ja, visst. Men han skulle nog aldrig sätta sig ensam i en båt. Och det är ju jag som använder båten mest. Så. Polischefen söker mig. Du, ikväll tar de upp fallet igen i Efterlyst. Och håll dig hemma, för eventuellt vill de göra en telefonintervju med dig i direktsändning. Minns ni fallet med den knivmördade 34-åriga Eva Larsson från Hagsätra utanför Stockholm? Eva Larsson vars kropp hittades på midsommaraftonen i en plastsäck vid Mälarhöjdsbadet strax utanför Stockholm. Nu har polisen funnit mordvapnet och det är det här som är vapnet. Den hittades vid polisens dragning i vattnet cirka 100 meter från strand vid Skärholmsbadet. Att polisen med så stor säkerhet kan hävda att det verkligen rör sig om mordvapnet beror på att det tillhör skolköket på Rudholmsskolan. Det vill säga den plats där man nu vet att mordet på Eva Larsson skedde. Gärningsmannen är fortfarande på fri fot, men nu har polisen en ganska klar bild av hur mordet gick till. Hon kallades för helgonet från Hagsätra, 34-åriga mellanstadieläraren Eva Larsson. En människa som vigt sitt liv åt att hjälpa andra. Ett liv som fick ett blodigt slut den 11 juni i år. Klockan är 9, fredagen den 11 juni i år. Rudholmsskolan i Skärholmen utanför Stockholm står tyst och tom. Sommarlovet har just börjat. Men Eva Larsson kommer ändå till sin arbetsplats denna morgon. På väg in stannar hon till och småpratar med en parkarbetare. Hon vill ägna en stund åt att städa upp i klassrummet och sortera sina papper. Vad som händer efter detta är höljt i dunkel. Eva är spårlöst borta. Efter 4 dagar larmar hennes mamma polisen. I skolköket hittar polisens tekniker spår av blod.
En av skolans köksknivar saknas, konstaterar man också. En sak står nu klar. Eva har inte försvunnit av fri vilja. 13 dagar senare, den 24 juni, får en fiskare upp en makaber fångst i sitt nät strax väster om Kungshatt i Mälaren. En avsliten kvinnoarm. Dagen efter, på midsommaraftonen, gör en 12-årig pojke en fasansfull upptäckt vid Mälarhöjdsbadet. I en grön plastsäck i vattenbrynet ligger en naken kvinnokropp. Den döda kvinnan kan identifieras som Eva Larsson. Hon har dödats med flera knivhugg. Polisen får nu in ett tips från ett vittne som sett en grön plastsäck i vattnet utanför ön Kungshatt klockan 15.15 den 11 juni. Alltså bara några timmar efter att Eva senast sågs i livet. Med ledning av strömmarnas riktning kan polisen slå fast att kroppen sannolikt har dumpats från den här platsen, Skärholmshamnen. Teorin styrks snart av att Evas blodiga kläder påträffas slängda i hamnens sopcontainer och av att mordvapnet hittas ett hundratal meter ut i vattnet. Polisens utredare har nu följande bild av vad som hänt i Rudholmsskolan någon gång efter klockan 9 på morgonen den 11 juni. Eva har fått besök i sitt klassrum av sin mördare. Hon och gärningsmannen har efter en stund förflyttat sig till skolköket. I köket har hon dödats med flera hugg av en av kökets egna knivar. Skallskadorna tyder på att gärningsmannen också har sparkat Eva i huvudet upprepade gånger. Gärningsmannen har därefter klätt av Eva och lagt hennes kropp i en grön sopsäck som han hittat i skolköket. Evas kläder har han lagt i en annan sopsäck. Han har därefter burit ut kroppen till en bil och kört sträckan till Skärholmshamnen. Där har han slängt Evas blodiga kläder i en sopcontainer och därefter från en båt dumpat kroppen och mordvapnet i Mälaren. Eva Larssons liv blev kort, men ett är säkert. Hon levde inte förgäves. Med oss på telefon så har vi den person som idag leder spaningen på Eva Larssons baneman. Välkommen hit. Har ni någon bild av motivet i det här fruktansvärda brottet? Ja, det har vi. Har ni någonting som tyder på att mordet var planlagt? Nej, det tycks vara ett mord i affekt. Vad jag förstått så rör det sig inte om något sexualmord. Varför har gärningsmannen klätt av offret alla hennes kläder? För att försvåra identifiering. Finns det någonting som tyder på att offret var bekant med gärningsmannen? Ja, det gör det. Offrets halsband saknas tydligen. Ett smycke som hon enligt uppgift aldrig tog av sig. Varför är det här halsbandet så viktigt? Därför att mördaren har den nu. Tack så mycket. Fortsätt ringa in tips som kan bidra till att mordet på 34-åriga mellanstadieläraren Eva Larsson från Hagsätra kan klaras upp. Tack för det.